Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar om en minut. Var till start. De är iväg där invändigt. Nummer 1 AS Abbe. Utifrån testar nummer 6 Sågfallets Dahlia. Galopp för 3 Sture SC. 6 Sågfallets Dahlia till ledningen följt av nummer 1 AS Abbe. Det är läget in i den första svängen. Längre ner följer 4 Big Streamline invändigt. Diskvalificerad nummer 3 Sture SC Elias Tandberg. I andra spår finns nummer 2 Emoji AF. På väg upp för att passera 500 meter kommer till halvvarvet där framme med 6 Sågfallets Dahlia på 1.15. 6 Emoji AF finns där bakom i andra spår. I rygg på ledaren 1 AS Abbe. I tredje spår 7 Wild Frontline som är på väg fram. Det är för att ta positionen som första i andra spår. Fortfarande kvar ute i tredje spår. Vi har 2 Emoji AF i andra spår. Kommer de här ur svängen strax upp för att passera 1000 meter. 6 Sågfallets Dahlia i täten. Alltjämt 2 Emoji AF som etta i andra spår. Varvet på 16,5. Ryggledaren 1 AS Abbe kvar i tredje. 7 Wilde Frontline. Längre ner finns invändigt 4 Big Streamline i andra spår. 5 Jabs Indiana Ghost. 10 Sågfallets Lexus, 12 Cruises Ship In finns det bakom, liksom 11 Could It Be Magic. Det är samtidigt som nummer 6 Sågfallets Dahlia drar på där fram i några längders ledning när vi ska ut på den bort till långsidan. Har ledningen här med några längder ner till nummer 1 AS Abbe. I andra spår finns nummer 2 Emoji AF. Följt av nummer 5 Jabs Indiana Ghost. 12 Cruises Ship In finns längre ner. Då provar 5 Jabs Indiana Ghost. Har med sig det bakom nummer 12 Cruises Ship In. Vi har 11 Could It Be Magic längre ner också. Men där framme nummer 6 Sågfallets Dahlia. Har 2 Emoji AF på utsidan. I tredje kommer 5 Jabs Indiana Ghost. 2 Emoji AF som inte vill ge sig i andra spår. Längre ner provar nummer 12 Cruises Ship In. Vid upploppets början så har vi det framme Sågfallets Dahlia. 2 Emoji AF, 5 Jabs Indiana Ghost. Längst ut 12 Cruises Ship In. Fler hästar med chans med 100 kvar. Mitt i banan Jabs Indiana Ghost. Längst ut spurtar nummer 12 Cruises Ship In. Diskvalificerad nummer 7 Wilde Frontline. 5 och 6.
Kruses Ship In är uppförd och ägs av Jesper von Krusenstjerna som tränar och körde till segern. Segertiden 16:08. Hederspris till segrande hästsägare. Ja, såklart. Välkommen upp här, Jesper. Grattis till seger med Kruses Ship In. Ja, tackar. Så nu passerade mållinjen att det var härliga känslor som spirade. Ja, det är väl det är kul när det är egen uppfödning och så. Verkligen. Ja, det är ju så med alla era de där hästarna som ni har haft. Och många fina hästar i familjen också. Ja, skapligt. Ja, men det är det väl. De tjänar ju pengar och vinner ju lite ibland. Verkligen. Du, vad säger du om Kruses Ship In då? Nej, han var ju, känns bra länge och aldrig fått chansen. Och nu fick han ju chansen så. Då visar jag att han var bra. Om du berättar för oss lite grann hur du upplevde vi ser dig bland de sista i det här skedet i loppet. När kände du liksom att du skulle kunna vinna? Nej, men jag hade ju allt kvar hela tiden. Så jag ryckte väl inte tussarna för en 200 kvar för säkerhets skull. Jag kom ju tvåa på valla med den här för i vintras. Då ryckte jag inte tussarna. Då tog jag inte i det där sista. Det var dags att göra det idag alltså? Ja, jag gjorde det. Jag provade förut. Jag svarade ju skapligt på det. Du berättar lite grann för de som inte har full koll på de fina hästarna ni har haft i familjen. Nej, vi har väl inte. Det är väl bara några egna uppfödningar. De har väl tjänat, men alla har tjänat 100 000 ungefär, förutom en som har tjänat 200. Kul. Ja. Grattis. Tackar. Segen alltså till Jesper von Krusenstjerna som vinner med Kruses Ship In. Kvällens sista segerdefilering, den får vi av Kruses Ship In och Jesper von Krusenstjerna. Vinnaroddset på Kruses Ship In 7,72. Platsen är